Potenser handlar det här om som kommer att vara grunden nu för egentligen resten av kapitlet. ska man kunna säga Och Då utgår vi från det här att 4 gånger 4 gånger 4 det kan vi skriva på ett enklare sätt. Vi kan skriva det som 4 upphöjt i tre. Trean säger hur många fyror är det som är gånger sig själv. Så Vi har tre stycken fyror som är gånger sig själv. Och då kallar man det för hela den här grejen en potens. Det vill säga när det är någonting upphöjt. Stora siffran står där nere kallas bas och lilla siffran där uppe kallas exponent. Så Det är grunden i det hela. Eh, till höger här nu har jag skrivit upp potenslagarna som ni har på era formelblad. Viktigt att ni känner igen. Ni kommer säkert kunna det utan till så småningom. Men. Och det som gäller då är att om vi har två potenser gånger varandra. Här måste det vara samma bas för att det ska funka. Basen står x här. Det är ju, brukar ju vara en siffra för det mesta. Om det är gånger, då räknar man plus på småsiffrorna. Så lilla siffran där plus lilla siffran där. Det är det som blir där uppe. Är det delat, då kommer det att bli minus på småsiffrorna. Fortfarande måste det vara samma bas. Och Sen är det upphöjt och så upphöjt igen. Om parentes, Då tar man gånger på de små siffrorna där uppe. Och Sen har vi två specialfall. och det är att Om vi har en bas och så upphöjt i något minustal så kan man skriva om det som ett delat i samma tal fast man tar bort minustecknet. Och sen sista, De här två sista är specialfall kan jag säga. Det är att Har vi en bas som är upphöjt till 0 så blir det alltid ett. Och det här är egentligen repetition. Jag höll på med det här i kurs ett också. Vi ska ta kort exempel, tre stycken uppgifter. Vi har 2 upphöjt till tre, gånger 2 upphöjt till fem. Och då gäller ju den första här. Eftersom det är gånger så ska vi ta plus på småsiffrorna. Tvåan är ju bas. Och så ska det vara 3 plus 5 där uppe. Det blir alltså 2 upphöjt till åtta. Så då har vi räknat ut den här, eller förenklat potensen. Eller skriv som en potens står det ibland. B, då ska vi ta delat. 3 upphöjt i 4, delat i 3 upphöjt i 2. Delat, då ska vi ta minus. Så det där blir alltså totalt 3 upphöjt i 4 minus 2. 4 minus 2 blir 3 upphöjt i 2. Och så den sista, när det är upphöjt och så upphöjt igen. Det är den här tredje. Upphöjt, upphöjt igen. Ska vi ta gånger på småsiffrorna? Vi får alltså 4. Upphöjt i 2. Gånger 3. 4 upphöjt 6.